Hej, det här är ett piano. Pianot är ett slags instrument. Det har 88 tangenter, 52 som är vita och 36 som är svarta. En person som spelar piano heter en pianist. En person som spelar musik allmänt heter en musiker. En pianist är därför en slags musiker. En man som sjunger heter en sångare. En kvinnlig sångare heter en sångerska. En person som spelar gitarr heter en gitarrist. Pianister, sångare och gitarrister är tre olika slags musiker. Låten som jag spelade heter Du gamla, du fria. Det är Sveriges inofficiella nationalsång. Man hör den varje år på Sveriges nationaldag, den 6 juni och innan fotbollsmatcher i Sverige. Den var fin, eller hur? Yes! Vi hörs!